som flicka fick jag lov att börja i ballett och tillsammans med min stora syster. Min stora syster var jätteduktig i skolan, det var inte jag. Jag var vad man kallar för ordblind på den tiden, fast det visste man ju inte om. De trodde jag var lat. Så efter några år så fick jag sluta att dansa. Föräldrarna trodde de skulle hjälpa mig att koncentrera mig med läsningen. Så på senare år, jag fyller alltså 85, så träffade jag Conny. Och det är 5 år sedan nu. Och det var ju fantastiskt att få lov att börja dansa. Han har entusiasmerat mig. Jag försökte hitta mina fötter och han brukar lirka lite grann. Och tala om att jag ska sträcka ut knävecken. Och få lov att känna att man styr sin egen kropp och utvecklas. Och sen är det ju det med dansen. Att det stimulerar ju hjärnan också. Det är fantastiskt att få lov att dansa på ålderns höst. Man känner ju inte att man har blivit gammal.